Wikipedia finns sedan en tid tillbaka en funktion för att rätta OE till Ö och AE till Ä. Det funkar så här. Om jag står i redigeringsmönstret och skriver till exempel OE och trycker mellanslag så blir det Ö. Eller AE och så blir det Ä. Tycker man det där är irriterande så kan man nere i det högra hörnet trycka på Normal Forms och sen använd standardtangentbord så slipper man det. Då blir OE, OE och AE, AE.